Hallå mina vänner, hoppas allt är fett bra med er. Idag så är det Fortnite som gäller och alltså sånt här älskar jag. Men jag blir också lite rädd, för det är så här fett freaky. Det handlar om i alla fall är säsong 11. Vi ska hoppa in och snacka om allting om det. Alla saker jag har, alla saker som pekar mot det. Alla saker folk snackar om och bara vänta lite. Det här är jättekonstigt. Vi ska snacka om det då. Innan vi hoppar in dock får ni gärna ta och droppa en follow på kanalen. Ifall ni inte redan gör det så se till att följa kanalen. Det hjälper till att stötta mig. Ni ser till att ni håller er så up to date. Ni missar inga framtida videos. Och det är ett knapptryck. Och det är gratis. Behöver jag sälja in det mer? Se till att bara droppa en follow alltså. Så simpelt. Det som händer i alla fall är att det är skitmycket konstiga saker som håller på att hända i Fortnite just nu. Och det är så här, alla de här grejerna matchar till samma sak. Och det är lite Illuminati-varning typ. Alltså, ta på er foliehatten, det är typ den känslan. Men det är så konstigt. Alltså allt... Lyssna. Allt handlar i alla fall om säsong 10. Och det kommer att ta slut nu i 2 veckor eller någonting. Något som också tar slut om 2 veckor är challengerna för den här gubben, The Scientist. Ni vet att det kom challengers för inte så länge sedan. De tar slut om 2 veckor på kvällen en söndag. Okej, lyssna. Datumet här är jätteviktigt. Det är en söndag på kvällen. Okej, det är skitviktigt. Tiden säsong 10 tar slut är söndag på kvällen. Och tiden alla event i Fortnite någonsin har varit är söndag på kvällen. Okej, okay. Och det är jättekonstigt att allt det här är samma tid. För det är aldrig, en säsong i Fortnite har aldrig tagit slut på en söndag förut. De har alltid tagit slut på typ en tisdag eller en måndag. Ni fattar, bara så här helt vanlig dag. Det är då de har tagit slut. Och fattar ni vad sjuk möjlighet de har? För vi har ju den här raketen i Fortnite som är fett hypad. Den håller på att bygga Dusty Depot just nu. Och grejen är det ett event i Fortnite. Det är så många spelare inne. Alltså kollar man på Google Trends när det är event. Alltså det är bara puff, det spikar och sen så går det, alltså det går rakt upp och sen spikar det ner. Så att det är jättemycket spelare inne under en kort period. Och det är för att man känner sig rätt tom efter eventen. Typ så här robot-eventet mot monstret. Det var fett nice, men sen så här hände ingenting efter det. Det typ kom ett litet så här rosa svärd på kartan och man bara, ja, okej, okay, det här blir kul. Ni fattar, så då försvinner alla spelare fast man har så många inne. Man vill gärna hålla kvar dem. Och grejen de har möjlighet att göra då är att de har möjlighet att ha ett event. Och sen bam, går rakt in i en ny säsong. Vilket är helt sjukt, de har aldrig haft det förut. Och allt det här är bara så här coola tillfälligheter, coola saker som slumpas ihop. Men det är riktigt häftigt att börja nu. Och det är att, alltså det här, först är jag bara, vad är det här för någonting? Jättekonstigt. Men nu när jag börjar tänka mer på det, jag har sett folk andra skriver om det och att det börjar bli en sån här grej. Men i spelkoden har man hittat 11 stycken nya ställen. Inte 2, inte 3, utan 11. Alltså 11 nya platser i Fortnite. Och lyssna på namnen. Vi har Beachy Bluffs, vi har Camp Cod, Creative Island, Dirty Docks, Frenzy Farm, Lazy Lake, Holly Hedges, Mountain Meadow, Power Plant, Sunny Shores. Alltså hör ni alla de här namnen? Det är ju riktiga Fortnite-ställen. Det är alla ställen i Fortnite börjar på samma bokstav som de slutar på. Typ såhär Pleasant Park. Här har vi Beachy Bluffs, Camp Cod. Ni fattar. Men det här är 11 ställen. Alltså 11 platser. Och det många tror då är att det pekar på en ny karta. Och jag vet inte, de finns i spelkoden, det kan vara vad som helst, det kanske aldrig används. Eller så är det ställen. För innan säsong 10 så la de ju till alla ställen. De la ju tillbaks Greasy Grove, de la ju tillbaks Moisty Palms. Och sen kolla några veckor senare, vad hände? Då finns helt plötsligt Moisty Palms, Greasy Grove är tillbaks. Så att det här är samma sätt som man gjorde med säsong 10. Men det är 11 ställen, det är lite för många ställen för att bara lägga till så här ett här. Det är 11 places, det är sjukt. Och det man börjar tänka på då är en ny karta. Och det är fett logiskt. För vad har säsong 10 varit? Säsong 10 har varit en riktigt dålig säsong. Men framförallt, vad har det varit? Och det säsong 10 har varit är en throwback-säsong. Det har varit en säsong där alla människor som inte spelat Fortnite förut har fått en chans att uppleva sina favoritställen. Där alla människor som har spelat Fortnite förut har fått en chans att få fett med nostalgi. Och det har varit en säsong som har varit kära, en sån här tributsäsong till alla 10 säsonger som har varit. Vi har fått tillbaka Sparker Specialist. Alla som inte haft den gubben kan få den på nytt. Vi har liksom en ny Black Knight-variant. Alltså ni fattar. Ställen som har funnits förut har kommit tillbaka. Greasy Grove är tillbaka. Det har inte funnits på massa säsonger. Vi har liksom fått tillbaka fängelset som har varit borta sedan typ säsong 3. Alltså ni fattar. Ställen som folk som har varit så här jättepoppis. Som har borta, som folk inte haft en chans att spela på eller saknat. De har kommit tillbaka. Det har varit en riktig så här tribut, så här throwback-säsong. Och jag menar, allt det här kan bli ingenting. Det kanske bara är så här ställen de aldrig använder. Det kanske bara är så här en tillfällighet att det tar slut på en söndag. Men ni hör ju själva hur det låter. Alltså, på riktigt. Första gången någonsin en säsong tar slut på en söndag. Visst exakt den tidslaget som event i Fortnite alltid har varit på. Och det är en perfekt tid. Det är säsong 11. Alltså, det är inte säsong så här 8, utan det är säsong 11. Alltså, så här börja om. Säsong 11-1. Ni fattar.
Och det är bara så, allt där bara pekar mot samma sak. Och också med tanke på vad för säsong vi har haft. Och också med tanke på att det är perfekt tid att släppa en ny säsong. Det är jättemycket nya spelare ute nu. Så det är perfekt läge att bara så här, få in lite nya spelare. Ta bort bruten, ni fattar. Och bara få Fortnite hypat igen. Jag tycker det är fett läskigt. Droppa gärna kommentarer ner vad ni tror och vad ni tänker. Här har ni i alla fall allt som pekar på att det kommer bli en ny karta. Vi får se vad som händer. Håll i alla fall utkik och som sagt, droppa en follow så ni inte missar nya videos när jag snackar om sånt här. Så fort vi får reda på mer info. Alltså. Jag ser fram emot nu på tisdag, kommer en uppdatering. Vem vet, vi kanske får reda på någonting mer då. Alltså. Fan, nästa match kommer man försöka edit säkert som man inte kan edita typ. Jag kände det. Ja, men det är GG då typ. De bara, tja hörni, vi har tagit bort battlebussen i Fortnite. Just nu så kommer du random spana i Fortnite. Ja, som på FH1. Ja, spana här mitt i skogen. Just det. Säsong 11, ingen map kvar. Ja, men typ. Alltså jag vet inte, de får steppa upp skrivna. Hoppa. Så hoppa här då. Ja, det gör vi. Det är på. Då är man, det här känner man sig hemma i alla fall. Jag drar dit. Okej, det är sant. Man känner sig hemma. Det är bra. Min robot pratar med mig, vad som heter. Jag blev på riktigt rädd av den. Jag satt och spelade solo så innan. Jag bara, vad är det som låter? Jag skojar inte, det var sjukt. Mot ändligheten och vidare. Säg det en gång till med lite mer entusiasm. Så här. Mot ändligheten och vidare. Tänk att du är på ett badhus. Alltså. Du ska precis åka ner för Ruskana. Kör. Mot ändligheten. Oh, nej. jag var med. Mot ändligheten och vidare! Där har vi det, Linus! Där har vi det! Det var legit ett av de skevaste jobb jag någonsin har gjort. Alltså. Det var så här, i början med YouTube-karriär. Folk där inne. Jag tror jag har någon på så mitt hus också. Så jag var med i en jäkla reklamfilm alltså, med, så här, med sån röst. Alltså. Och jag var tvungen att... De ba, du måste låta mig hypa. Du måste låta mig hypa. Jag bara, jag är väl hypad eller? De bara, nej mer. Tänk att du är på ett badhus. Så jag bara, okej då. Alltså, det var så jäkla jobbigt. Jag kommer tvåan. Ja, det är helt chillar så här. Han är bara bakhuset typ. Ja, ska jag göra det. Ja, det är roboten. Ja, det är roboten. Åh, men ingen mät, bror. Nej, kom, kan säga jag byggt upp. Kom. Är huset. I know. Jag kommer för taket. Jag skiter i taket, jag kommer ner. Han dricker någonstans. Knockad. En knockad där borta. Snyggt, mannen. Robotmannen är borta. Roboten mot mig. Han satt där. Åh, jäklar, vad sjukt. Nice. Wow, Linus, tack. Här har du hoppet. Tack som satan. Lugn, person. Shit, kom, du har en drick. Har en drick. Kom, det är helt chill borta dras alltså. Ja, men roboten. Jaha, du har en hoverboard. Ja, okej. Okay. Hallå Linus, jag har en drick till dig. Jag lyckades plocka upp den och dra. Nice. Okej, det är ändå snabbt. Kommer. I'm coming. Ta den, mannen. Nu är min mat här. Kommer online pizza nu Linus. Vi har robot här, mannen. Jag drar. Hejdå. Nej Linus, gör inte det. Jag drar. Jag tog han. Till. Linus, du får inte lämna. Kära utanför. Ja, jag kommer ner. Ja, kära. Linus. BB boys. Gör det, det är lugnt. Jag måste fan, jag kan inte sitta och vänta. Pass online! Kör mannen, kör! Åh, vilken sjuk timing. Jaws, vi överlevde alltså. Allt är chill. Jäklar alltså. Mina vänner, det där var sjukt. Mitt i allting. Mitt i allt kaos kommer en robot och Linus bara, ey shit online, pizza! Citrus. Airlift hatar Epic. Okej, jag förstår. Alltså, många som klagar på... Vad fan är Cyan någonstans? Han drog på online pizza, mannen, hörde inte det? Ja, han har ju inte landat, han är ju inte i sin närhet, de måste ju... Jaha, han springer! Och jäklar, vart är han någonstans? Nej, han är på andra sidan kartan, nu kommer han dit. Ja, typ. Shit, jag har två bandage där nere. Jag droppar den där, mannen. Thank you, bro. Att vi överlevde, det är ju helt sjukt. James, vill du spela? Mannen, vi kommer köra lite open lobby lite senare. Då kanske vi kan med. Det är första kvarn som gäller. Men jag snackade om det innan med Tomtnissen. Men vi kommer köra lite så här followers, subscribers, sponsor, games och annat då. Vilket blir fett. Run, dude. Nice, Linus. Vilken legend, alltså. Mitt i allt. Shit, online pizza. Men det är den två gångerna på en games förut. Nej, den är jobbig, alltså. För grejer man kan... Dörrar de, eller? Ja, vi fick dem. Allt slut. Enkelt.
Men så tar jag hakan nästan. Ja, det var du var eller senare på tog hoverboarden. Ja, jag drog och bara härifrån. Fattar du att du lätt hade kunnat komma tillbaka så att vi alla är döda? Alltså det hade så här. Ja, lätt. Men grejen, man kan inte låta online pizza vänta heller. Alltså man måste ju gå ner. Nej. Det är det som är... Det känns ju så att alltså, man kan inte bara låta dem stå där ute i regnet och bara... Okej. Okay. Chilla, jag ska bara vinna på Fortnite. Jag kommer snart. Ja, eller hur? Det är ändå fett bra business idé. Släppa en sån här gaming pizzeria som kommer. Och de har så här, bara så här, det är chill. Vi kan vänta i 10 minuter utanför ifall du är mitt uppe i ett game liksom. Så här, bra policy att ha mot sina kunder alltså. Hade blivit fett poppis. Jag är från Norge. Adi. I hate it. Välkommen mannen. Jag sitter naken med datorn och tittar. Sånt ska du inte skriva. Vad weird alltså. Har du gott? Nej. Fan jag älskar nya tilter alltså. Ja det är coolt. Men det är jobbigt när man ska bara springa igenom det. Nice. Fattar du menar man bara så vill springa igenom mot chatt eller mot... Nej vänta, jag måste spraya här. Det är lama där bakom mig. Ofta. Lama 200. Yes. Hey, what's up? What's up? Mår du? 105 ser jag lama. 105 kan man säga. Jag gör en krambit safari på slöjden. Ej, Pontan kunde det snyggt alltså. Det är kun. Där ligger den, där är han ju. Fuck, vi fräckte igång. Jag har använt min fräck så mycket så att det går inte igång när man drar på. Man måste slå på honom för att ta igång den. Det kanske är därför inte det funkar, för att du slår på den. Nej men alltså det är så mycket damm i han så liksom, den dras inte på såhär. Jag röstar på underhåll alltså. Lämna in den till, någon som kan fläkta alltså. Någon Bosse eller något alltså, han kommer fixa. Bosse? Ja men jag lovar, Bosses mek och rep alltså, det finns. Okej. Nu vill jag fightas lite här. TV-torsten har vi ju här i min by någonstans. Finns det TV-torsten på riktigt? Ja, jag älskar att det gör det, för jag, såhär, det är exakt det jag kan förvänta mig att liksom, såhär, lokala torsten skulle heta. Det är klart det finns en TV-torsten, alltså, det är så jäkla bra. TV-torsten och Battle på berget. Ja, men Battle på berget, det har ju alla. Alltså. Alla småstäder har en Battle på berget. Man har så jävla dålig fantasi då, vad fan ska vi kalla han? Han bor ju på ett berg, all right. Battle på berget. Ja, men just att det såhär, heter man Battle och bor på ett berg? Då har man en identitet knappad och klar. Alltså man kan inte bli fotbollsspelare. Det är såhär, det är kört liksom. Vad händer det? Det är vi alltså. Jag vet, jag ska bara skrämma er. Det är bara taskigt, jag gråter. Hör att jag gråter. Grabbar, kram. Nej, vill inte! Jag vill inte ha! Skit i då, jag är som byggar alltså. Bra! Jag är deras vänner, jag drar, hejdå. Men var det som kastade? med den rösta? Vem var det? Släpp mig kebab för fan! Okej, nu tar vi vinnare grabbar. Alltså jag vill ju förlora, ska vi göra det? Jag gillar din inställning Linus. Nice, bra där! Sluta vara så positiva hela jävla tiden! Exakt! Var lite negativ ibland alltså. Finns ingen negativitet, finns ingen positivitet. Nu kör vi! Va? Jag ser folk! Va? Men det är sant. Finns det ingen... Negativitet finns ingen positivitet. Det måste finnas någonting negativitet. Nej, det måste inte. Eller? Jag måste. Va? Jo, jag lovar alltså. Det är så. Jag lovar det. Det är så plus minus. Fattar du inte? Ja, men det funkar inte. Alltså, jag fan... Ja... Okej, jag ska... Jag är för trött på att fighta sig mot. Alltså, jag orkar inte. Det är sant. Är det folk här, boys? Vi kommer. Jag kommer landa på stugan under dig. Jag ser något guldigt nice. Alltså så att ifall vi har Logic 3000. Ja. Så jag går för lootrunda istället för att rädda dig alltså. För ja, han sätter sig i en buske och chillar. Can the gun alltså, jag kommer. Jag hoppar ner, jag kör. Har du, kör du launchpad? Jag har lite granat alltså jag kan slänga. Ja, de fuskar bror. Ja, jag ser det. Största fusk jag sett i mitt liv. Den knockar. 20 på andra. Alltså det går typ inte att bygga alltså. Nej men det känns så laggigt alltså, det känns såhär laggigt och han droppar ner. Snyggt! Hej, Anna-Lea! Så är jag för fan! Okej, det är den där sajan ni vill ha alltså, i den vår fall. Det är exakt, det är den, inte den här bara, ja, vi kanske inte vinner. Ja, nu ska jag käka med det. Ja, där kom det. Där kom det alltså. Vill du ha den? Oh, gärna. Tack, Joseph. Och det här? Jag hade min building på, jag hade den här på. Ska bygga, så kommer de här två ut.
Ja, lika bra. Vi började hitta dem ändå. Okej. Okay. Snyggt. jag hade väggarna på så att jag skulle bygga runt så här. Ja. Så lade de ut dem. Det är helt random. Det är lite nice ju. Men varför har man bort sig turbobuilding? Det är så onödigt. Det är nya turbobuilding. Men är det för att de vill öka skillgapet eller? Fattar du menar? Att de vill alltså... Ja men vi pleb ska ha lite chans. Men alltså, för det var det de sa med roboten. De bara, men vi vill att folk ska kunna få sin första vinst. Och det är så här, men alltså, det kommer inte, man känner inte att man vinner ifall man sitter i en robot hela matchen. Det är liksom så här. För jag antar första, det så med... Kolla nej, grunden min shotgun, helvete. De nerfar robotarna, ja. Mm-hmm. Fan, det var fett nice. Ja, nu nerfar de buildingen, så nu är robotarna i OP igen. Ja, men nu kommer ju den jäkla nya granaten med. Jag antar att den är till för att stoppa roboten, i princip. Ja, men man, alltså, har ni sett att man kan sätta den på roboten och gå runt med skölden portabel? Ja, tydligen kan du göra det på typ... Bräd också, tror jag. Där var det folk. Jag ser dem. Ska vi pusha det? Söder, push forward, guys. Push forward, davaj. Let's go. Vi måste in i cirkeln, bror. Ja, vi har... Ja. Alltså, det var ju typ hans... Lilla hårssnodd. Jag älskar när man träffar hårssnodden på en massa. Är det nu vart? Oh shit! All right! Retreat! Hey, jag bara... Han har rocket launcher. Han är... Pusha bara. Oh, ofta han träffar det, vad sjuk han är. Tagga två gånger uppe. Snyggt bara. Till höger om oss också. Nej, det är jobbigt. Två stycken. Ja, jag är på den. Jag blommade skiten. Jag dör. Nej, det är inte alls. Proffs är det inne, proffs är det. Fick han. Okej, vi har granatgrabb här uppe alltså, som kastar och skjuter rocket, så att han är lite scary. Jag försöker plocka snipern åt alltså. Linus, har någon där inne eller? Han launchade. Ja, de är död. Alltså, han är död, den kille. Okej. Han är uppe launchade med rocket launcher. Gjorde han. Okej, tack Tross. Yes, han launchade i få. Han står uppe på berget också. Jaha. Jag fick en launchpad här för att vi ska dra. Ska vi ta hans launch eller vart var? Nej, den är uppe på berget. Ja, okej. Åh, jag träffar nästan. Ja, jag träffar inte nästan. Nice, Linus. Folk här, eller? Åh, robot, shit, spring! Åh! Lugnt, roboten är sämst. In before, vi alla dör och vi gråter. Ja. Någon som har launchpad härifrån, eller? Jag har launchpad härifrån, alltså. Har du launch? Ja, jag har launch. Kom då. Vi kör samtidigt. Kom. Aj, här borta, grabbar! Här borta! Kom! Så här! Oh, oh, skjuta! Kom över mig! Här! Kom! Nu då! Kör, Linus! Vad gör du? Linus, jag lämnar dig! Wow! Du lämnar världens sämsta launchpad! Jag fick panik! Alltså, du liksom gjorde så att du inte... Oh my god! Jag fick panik! Vi var alltid... Sämsta launchpaden någonsin! Vi hade robotar där! Jag blev rädd! Det var hände grejer alltså! Jag kommer, det är lugnt! Världens sämsta alltså! Jag körde lugnt, det är chill, jag kommer, Linus, det blir så jävla låst, jag trodde det var med mig, så jag bara, nu kör vi. Jag var ju med dig! Inte så länge. Men du typ såhär, du typ la såhär launchpadden på mitt huvud typ. Ja, det gjorde jag. Kom igen. Så obror. Spring! Hinner jag? Jag tar science board om en sekund. 22 sekunder. Okej. Okay. Eller 22 HP, men nu. 16. Linus, jag saknar redan mannen. Vad fan är det er? 6! 4! Linus, jag ska rädda dig, mannen. Jag ska rädda dig. Alltså, vi ska fixa det här. Och så kommer Storm. Men det är lugnt, vi är löst. Ah! Vad som hände? Ingenting, Linus. Inget har hänt. Allt är lugnt. Släpp! Alltså, vad är det som händer? Ingenting. Han står och rissar mig i stormen och så släppte han. Jag släppte inte. Du tog ju. Du hade ju ett HP, vad snackar du om? Jag är så död alltså, jag hatar livet. Oh my god. Kan vi börja om matchen eller kan vi starta om till ser ni dem på berget i söder och pusha dem och så här, avbryta där och bara nej det gör vi inte. Vi går tillbaks. Det är vi bara rewinda alltså. Ja, det är som rewind för fan. Okej, vad tror ni? Oh my god.
Jag har ju ingen launch, det hade ju räddat hela dagen alltså, för att vara ärlig. Ja men du hade ju, men du... Ja men hallå, lyssna, ni var fett långt bort från mig. Nej, jag var ju fan älskade på mig. Ja, sen, men då var det ju panikens morsa, man. Det var panikens morsa, och du bara lägger ut den, jag bara okej då. Så länge du la han liksom på mitt, på mitt huvud. Lyssna, du har bra launch för mig alltså, jag kommer iväg, jag lever. Jag lever boys, jag lever. Vi ska lösa det. It was a holiday plan. För nu kan jag äta min mat. Det är exakt det jag tänkte. Jag stöttar en brorsa. Det är så det funkar. Tja, man. Hey, what's up, Ellen? Hur är läget? Min pappas kompis åkte Audi R8 med Whoop-regn. Hey, var du ofta? Fett nice. De var jättetrevliga alltså. Båda två som åkte Whoop-bilen. Jag gillar dem. Vad är det för något? Men de är ju bytt bilen nu, va? De skaffade en ny fel, men den var riktigt snygg. Du behöver inte resta mig, det är lugnt. Nej, det är lugnt. Jag skiter alltså. Jag tänkte ändå inte göra. Bara så att du vet, Ines. Det här är bra. Jag ändå inte göra det. Och det är ju 4 pers kvar. Va? Jäklar, nu löser du alltså. Jag mot alla. Jag löser. Tomterissen, mannen! Tomterissen! På Facebook. Jag har sagt det. Nej, inte Facebook. Inte Facebook. Sånt kommer min mamma säga. Hon bara, bråkar du din snör? Tomterissen, vad gullig det är. Jag tror skriv på Instagram och kör alla. Nej, vet du vad han gjorde? Ressa mig. Han vann inte gamen. Skriv in sen det. Det där är ändå för... Alltså, min mamma kommer förstå det. Hon kommer förstå det. Det är en i huset bakom. Mina vänner... Nej, det är det inte. Det är lugnt alltså, det var ingen hus här bakom mig. Nej då. Nej, men det är lugnt, bror. Skrik, va? Alla saker jag kunde ha. Varför hade han en rocket för alltså? Fett obror. Hade han haft en... Alltså, det var hans enda kill den här matchen. Han har ju suttit där i huset hela gamet. Han har ju suttit där hela gamet, tror jag. Oh, nice. Alltså, jag hatar mitt liv.